Vi fortsätter våran rundvandring i wordpress absolut innersta skrymslen och vrår och har kommit fram till koden som utgör wordpress. Wordpress är ju ett programvarupaket som vi laddar hem och kör. Alla programvarupaket består av massvis med filer med massvis med kod. Jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på vad är det för någonting som vi får med i wordpress? Så här ser rotmappen ut i Wordpress. Wordpress innehåller som vi ser tre stycken mappar och en så kallad drös av POP-filer. De här tre mapparna utgör först admin-interfacet. Vi har Lite content, sedan har vi includes och sedan har vi lite olika filer. De här mapparna som vi har är skrivskyddade bortsett från wp content mappen. Nu ljög jag igen. De är inte skrivskyddade, men jag försöker verkligen att se det som att de är skrivskyddade. Jag får inte lov att röra någonting utom saker som ligger i wp content mappen. Alla andra mappar kan jag greja med hur jag vill. Jag kan inte förstöra någonting riktigt mycket, men saker som ligger i andra mappar än just WP Content ska jag vara extremt försiktig med. Helst inte röra dem överhuvudtaget. Bland annat så kommer alla mina förändringar som jag har gjort i någon av de här filerna kommer ju att förstöras nästa gång jag uppdaterar wordpress för ny version av wordpress innehåller nya versioner av de här filerna och har jag då editerat någon av filerna så är den förändringen borta så rör enbart saker i wp content katalogen det är mitt absoluta tips det finns en fil i rotmappen däremot som vi faktiskt behöver ändra på och det är filen wp-config.php. Det här är en liten specialare. Den här filen innehåller de databasinställningarna som gäller för sajten. Om jag undrar vad jag har för login på min sajt eller vad jag använder rättare sagt för databas Connections inställningar, username och password och sånt där så finns det i filen wp-config.php. Den filen behöver man normalt sett inte ändra på. Den filen ser webbläsaren till att ändra åt oss när vi exempelvis installerade Wordpress. Fyllde vi i information om vad det var för databasserver, username och password och sånt där, till den där. Den informationen vi skrev in när vi installerade Wordpress skrivs och sparas i den här wp configphp filen Skulle det vara så att webbservern inte har tillåtelse att skapa och ändra i filer så kan man behöva titta i wp-config-sample.php och fylla i sina uppgifter i den där. Normalt sett så sparas den här wp configphp filen i rotmappen på våran Wordpress installation. Faktum är att av säkerhetsskäl kan man faktiskt flytta upp den här filen ett steg i hierarkin Exempelvis om jag i min hemapp har en katalog som heter My Site där eller My website där jag har min wordpress installation så kan jag flytta upp den filen en nivå i filhierarkin. Då blir den inte direkt åtkomlig från webben och det kanske kan vara en bra idé. Observera nu här att det här är möjligt. Det är kommer inte att göra så hemskt mycket på säkerhetsarbetet, men det här är möjligt att göra. Tänkte vi skulle ta och kika lite mer på saker vi kan göra i den här wpconfig.php. I wpconfig.php ställer vi in till exempel vilken sajt-url jag har. Var någonstans på internet finns min sida? Jag kan berätta vilken är dokumentrotkatalogen, katalogen det vill säga var någonstans finns huvudparten av filerna som utgör min sajt. Jag kan forsa till exempel SSL att användas vid inloggning och mycket mycket annat. Så man kan göra ganska mycket saker i wp wp-config.php. Man kan nästan se wp wp-config.php som en stor inställningsfil som ska gälla för hela min webbsajt. Den absoluta merparten av inställningarna på min sajt händer såklart i databasen, men i den här filen så har jag möjlighet att kunna ställa en hel del saker. De flesta av de här sakerna kan jag även ställa i min databasfil som vi kommer att kika på lite senare, men eh, saker och ting finns där i alla fall. Det finns dessutom en fil till i rotmappen som vi kan behöva greja med. Den filen heter .htaccess. Filen .htaccess använder vi för att göra massvis med olika saker framförallt saker som har med urlens utseende att göra. Om vi vill fixa till snygga permalänkar exempelvis så är det i htxs-filen som vi gör såna här saker. Som standardinstallation så använder vi det som jag föredrar att kalla för fula länkar. En ful länk ser ut som så där till exempel minsite.com snedstreck frågetecken p lika med 542. Det där kallar jag för en ful url och eh, vill jag ha det till en snygg url istället, kanske med eh, snedstreck 2022 eller bloggpostens titel eller sidans titel eller kanske både och sådana saker ändrar man i eh, htxs filen och allting görs via gränssnittet naturligtvis. I settingsdelen på Wordpress dashboard så kan man bland annat konfigurera hur permalänkar ska se ut. Permalänkar eller permanent link som vi vill kalla det för det istället så finns det då en del olika standardalternativ vi kan välja på. Framför oss ser vi några utav de olika vanligt förekommande alternativen. Längst upp har vi exempelvis Plain. Och det ger mig den här som jag väljer att kalla det fula länken. Frågetecken P lika med 123. Det är inte så speciellt sökmotorvänligt om vi dessutom eller om vi byter den där mot någonting annat, exempelvis month and name. Så får vi istället urln 2022 02 sample post och det där är ju betydligt trevligare för en sökmotor att leta. Jag kan om jag vill längst ner i listan skriva in istället custom structure. Och under custom structure kan jag skriva in massvis med olika värden på exakt hur jag vill att min permalänkstruktur ska vara. Om vi undrar på vad för olika saker jag kan välja bland i min custom structure så finns det en länk här uppe där jag kan klicka för att se dokumentationen om just permalänkar i Wordpress. Där så får jag reda på precis alla olika alternativ som jag kan välja bland i permalänkstrukturen. Permalänkar var bra har vi sagt men vad blir då fördelarna med att använda sig av permalänkar? Först och främst så tänker jag ju kanske på sökmotorerna. Det blir betydligt enklare för sökmotorerna att indexera, hitta och göra ordning på en sida som använder sig av permalänkar. Om jag vill eh, till exempel exportera ut min wordpress WordPress-site till eh, någon annan CMS så blir det också betydligt enklare om jag har en permalänkstruktur som är av den snygga varianten så att säga. För en användare som tittar på en sida så blir det ju avsevärt smidigare att se namnet på sidan eller titeln på sidan istället för ett löpnummer. Det här är några av fördelarna som jag får. Så när jag då i eh gränssnittet väljer att använda mig av snygga länkar. Vad är det då som händer? Om vi tittar på hur den här HTXS filen ser ut efteråt så har vi den här. If module. Ja, det här är ett Wordpress argument som säger att, eller rätt sagt det är ett Apache argument som säger om modulen mod rewrite finns. I sådana fall ska vi använda använda rewrite. Det gör vi genom att slå på rewrite engine och därefter så utgår vi från mappen wordpress och sedan så följer en del regler som är lite invecklade som har att göra med hur ska våran permalinkstruktur byggas upp. Den använder HTXS-filens information ihop med databasens information om hur vi vill att våra permalänkar ska se ut. Och På det sättet så bygger den helt sonika upp en url-struktur som vi visuellt kan se i alla fall som gör att det ser helt sonika trevligare ut att titta på sidan. I alla mappar på vår Wordpress installation finns det alltid en fil som heter index.php den här filen index.php finns där av en anledning. Den finns där därför att jag ska inte som användare kunna titta på innehållet i en mapp. Jag vill inte kunna surfa till en viss sida i det här fallet wp vp content för att kunna se att det där finns eh, en mapp som heter plugins och en mapp som heter Themes exempelvis. Av den anledningen, lite säkerhetsrelaterad anledning, så lägger man alltid en fil i den mappen som heter index.php. Om PHP finns och funkar på min sajt så kommer den här PHP-filen att läsas in och innehållet i den är som ni ser i det blå här ingenting. den en kommentar där det står silence is golden, det vill säga om någon kommer till den här mappstrukturen så kan man inte se vilka filer som finns i den här mappstrukturen. Så om ni öppnar någon av de här filerna som ligger här så kommer ni att se att ordet silence is golden står skrivet lite överallt i wordpress. Man försöker att inte ha någon mapp i wordpress med information i eller så att användaren kan se informationen. Därför lägger man den här blanka filen där i.